Vad gör du på fritiden? Vilka intressen har du? Lyssna på 8 personer som berättar vad de gör på sin fritid. Nummer 1. Jag läser mycket. Jag lånar ofta böcker på biblioteket. Mina före detta arbetskamrater och jag har en bokcirkel också. Vi läser alla samma bok och sedan träffas vi och pratar om boken. Vi brukar träffas en gång i månaden hemma hos varandra. När jag var yngre tyckte jag om att fiska. Nummer 2. Det finns ett elljusspår nära där jag bor. På sommaren springer jag där och på vintern åker jag skidor. Det brukar bli 3-4 gånger i veckan. Det är viktigt att hålla sig i form, tycker jag. Nummer 3. Jag har små barn så jag har inte så mycket fritid. Det är svårt att hinna med att motionera till exempel. Men jag försöker gå ut med barnen varje dag. Det finns en stor lekplats en bit från vårt hus. Jag tycker mycket om att handarbeta. Så jag har alltid något att göra medan barnen leker. Förut snickrade jag en del på huset. Men det blir inte mycket nu. Nummer 4. Jag är mycket intresserad av musik. Jag sjunger i en kör och vi övar varje tisdag kväll. Ibland uppträder vi också i någon kyrka eller så. Det blir väl ett par gånger om året. Jag spelar gitarr också och det försöker jag göra en liten stund varje dag. Man glömmer lätt annars. Nummer 5. Jag har alltid varit hästtokig. När jag var liten bodde jag nästan i ridhuset. Nu hinner jag bara rida 2 gånger i veckan. Jag har en häst i ett stall 4 kilometer härifrån. Och det är en tjej som tar hand om den. Det fungerar bra. Jag har en hund också. Och jag tar långa promenader med henne varje dag. Nummer 6. Jag är mest med mina kompisar. Vi tittar mycket på TV och video. Vi spelar mycket tv-spel också, Nintendo och så. Ibland går vi på bio eller så går vi ner till fritidsgården och spelar pingis där. Jag gillar att baka. Nummer 7. Vi har precis köpt ett hus så vi fixar mest med det. Just nu håller vi på och målar om i vardagsrummet. Jag är mycket intresserad av trädgårdsarbete också. Det är underbart att ha en egen trädgård att jobba i. Nummer 8. Jag har många olika fritidsintressen. Jag tränar på ett gym en gång i veckan. Jag går på kurs och lär mig fotografera. Sedan umgås jag mycket med mina vänner också. Vi brukar ta en öl tillsammans. Gå ut och dansa, gå på bio eller hitta på något annat. Vad gör du när du har fritid?